öppen. Fortsätt ring och rösta. Nu är det spännande, för nu så ska vi få in poängen från de 11 olika jurydistrikten. Då anropar jag det första distriktet. Hallå, Örebro! Good evening, Stockholm. Thank you for a fantastic show. This is a result of the Thai Jury. 1 point go to melody number 8. 2 point go to melody number 3. Okej, okay, thank you. Det var lite fel. Det är bara svenska jurygrupper i detta. Så att, förlåt, jag ber om ursäkt. Det är alltså 11 distrikt som består av blandade åldrar och kön som sitter och har knoppat ihop detta. Och vi ska nu få höra, vi provar igen då. Hallå, Örebro! Hallå, Christian Globen och resten av Sverige! Hallå, Janko! Hej! Hej! Är ni redo? Jajamensan! Då kör vi! En poäng går till melodi nummer 2. Melodi nummer 2 får en poäng. 2 poäng går till melodi nummer 6. Melodi nummer 6 får 2 poäng. 4 poäng till melodi nummer 10. Melodi nummer 10 får 4 poäng. 6 poäng till melodi nummer 4. Melodi nummer 4 får 6 poäng. 8 poäng till melodi nummer 3. Melodi nummer 3 får 8 poäng. 10 poäng till melodi nummer 7. Melodi nummer 7 får 10 poäng. Och 12:an går till melodi nummer 1. Melodi nummer 1 får 12 poäng. Kvällens första 12:a. Charlotte Perrelli med Hero. Då är vi igång och då anropar jag Luleå. Hallå Norrbotten. Hallå, eller god kväll som vi säger i min bransch. God kväll Globen, god kväll Sverige, god kväll Christian. God kväll Claes Elfsberg. Om man jämför Sverige, det långa landet Sverige, med en människa så vet ju alla att centrum för snille och smak sitter längst upp. Och därför är det då en stor glädje att få presentera juryns poäng, de poäng som kommer från Luleå. Och en poäng går till melodi nummer 6. Melodi nummer 6 får en poäng. 2 poäng går till melodi nummer 2. Melodi nummer 2 får 2 poäng. 4 poäng går till melodi nummer 3. Melodi nummer 3 får 4 poäng. 6 poäng till melodi nummer 7. Melodi nummer 7 får 6 poäng. 8 poäng till melodi nummer 4. Melodi nummer 4 får 8 poäng. 10 poäng till melodi nummer 10. Melodi nummer 10 får 10 poäng. Och 12 poäng... det går till melodi nummer 1. Melodi nummer 1. Ytterligare en 12:a. Charlotte Perrelli. Ska inte gå och lägga det nu. Vi fortsätter. Hallå Falun. Hej Christian, vad snygg du var i hatt. Men du, hej Annika Lantz, vad snygg du är utan hatt. Tack, jag vet. Christian, får jag också prova bara hur det är att göra på riktigt? Ja, gör det. Congratulations to a fantastic show! Well, thank you! Congratulations à la spectacle extraordinaire! Eller som vi säger i Falun, visst har vi kul! Ja, ja. Hörrni, nu kommer de. Poäng 1 till melodi nummer 6. Melodi nummer 6 får 1 poäng. 2 poäng till melodi nummer 10. Melodi nummer 10 får 2 poäng. 4 poäng till melodi nummer 2. Melodi nummer 2 får 4 poäng. Och 6 poäng till melodi nummer 3. Melodi nummer 3 får 6 poäng. 8 poäng till melodi nummer 7. Melodi nummer 7 får 8 poäng. Mm. Sen så 10 poäng till melodi nummer 4. Melodi nummer 4 får 10 poäng. Och 12:an då, man vill ju komma med något nytt, men den går till melodi nummer 1. Melodi nummer 1 får 12 poäng. En trippel för Hero och Charlotte Perrelli. Då ska vi titta lite grann på ställningen. På tredje plats just nu, Empty Room med Sanna Nilsen. Andra plats, hur svårt kan det vara, det är Linda Bengtsing. Och etta med 36 poäng, alla 12:orna. Hero, Charlotte Perrelli. Vi fortsätter. Och anropar Karlstad. Hallå, Kristoffer Appelqvist. Hej på dig Christian. Hej. Mår du bra? Jag mår bra. Hur är det med dig där? Jag mår extra bra nu när jag får vara i ett jättestort hus som ser ut som en boll. Grattis. Tack.
Jag slår av mitt bästa munspel att du vill höra hur Karlstad-juryn har röstat. Gärna det. En poäng går till melodi nummer 8. Melodi nummer 8 får en poäng. 2 poäng till melodi nummer 2. Melodi nummer 2 får 2 poäng. Melodi... nej. 4 poäng går till melodi nummer 7. Melodi nummer 7 får 4 poäng. 6 poäng går till melodi nummer 4. Melodi nummer 4 får 6 poäng. 8 poäng går till melodi nummer 3. Melodi nummer 3 får 8 poäng. 10 går till 10. 10 poäng till melodi nummer 10. Och slutligen 12 poäng går till melodi nummer 1. Melodi nummer 1 får 12 poäng. Hero. Jo, det är sant, Charlotte Perrelli. Tack så mycket, Kristoffer. Vi fortsätter nedräkningen. Hallå, Umeå och Doreen Månsson. Tja, Christian, jag är så himla nervös. Vad är det nu då? Jag har sett att Ola Salo är här. Jag tror att ikväll blir det vi. Ikväll blir det åka av. Ja, det kan ju vara bra att ha lite drömmar. Okej, ja. Men här till min gamla hemstad Umeås röstresultat. Och då är det en poäng till melodi nummer 6. Melodi nummer 6 får en poäng. Sen är det 2 poäng till melodi nummer 2. Melodi nummer 2 får 2 poäng. Sen är det 4 poäng till melodi nummer 4. Melodi nummer 4 får 4 poäng. Sen är det 6 poäng till melodi nummer 3. Melodi nummer 3 får 6 poäng. 8 poäng till melodi nummer 10. Melodi nummer 10 får 8 poäng. Sen är det 10 poäng till melodi nummer 7. Melodi nummer 7 får 10 poäng. Och sist sist blir det. Okej då, inte minst 12 poäng till melodi nummer 1. Melodi nummer 1 får ytterligare 12 poäng. Tack, Doreen. Då anropar vi Norrköping. Hallå, André Pops. Tjenare, Christian. Allt bra? Det är jättebra, hör du själv? Också fint, vilken snygg röd skjorta du har. Tack så mycket. Lite Rångedal-inspirerad tänkte jag. Ja, grattis. Tack. Du har klarat dig bra i år tycker jag, Christian, trots att inte jag varit med så mycket. Jag saknar dig. Jag saknar det. Dig ibland. Jag ser dig i ögonen och jag saknar dig nu. Mm. Jag tycker jag är lite väl långt ifrån dig nu också, men det får gå. Har du några röster? Det har jag. Vi kör dem också. Mm. Det är Norrköpingsjuryns poäng då. Då börjar vi med en poäng som går till melodi nummer 6. Melodi nummer 6 får en poäng. 2 poäng till melodi nummer 2. Melodi nummer 2 får 2 poäng. 4 poäng till melodi nummer 1. Melodi nummer 1 får 4 poäng. 6 poäng till melodi nummer 7. Melodi nummer 7 får 6 poäng. 8 poäng till melodi nummer 4. Melodi nummer 4 får 8 poäng. 10 poängaren ger Norrköpingsjuryn till melodi nummer 3. Melodi nummer 3 får 10 poäng. Och till sist då 12 poäng från Norrköpingsjuryn till melodi nummer 10. Melodi nummer 10 får sin första 12 poängare. BVO, Lay Your Love on Me. Tack, André Pops. Då ska vi kika lite grann hur det ser ut. På plats nummer 3, Empty Room, Sanna Nilsen. Andra plats, Lay Your Love on Me. Och etta fortfarande Hero med Charlotte Perrelli. Då anropar vi Göteborg. Hallå. Åh nej, Dr. B. Hello, Christian. Hallå. Du är jättesnygg ikväll. Tack så mycket. Och här kommer rösterna från underjorden. Jag ger 132 poäng till Lasse Berghagen och min kärlekssång till dig. Inte en chans, Lasse. Du är inte med i tävlingen. Kan glömma det. Så, jag ber så mycket om ursäkt. Vi har lite tekniska problem ikväll.